nasılsınız? Titta, nu kommer den. Kommer den stora hajen. Ja, här är Micke. Prata fiskarna. Vad säger de då? Han har en blomma. Har en blomma? Vad säger fisken? Vad säger fisken? Ja, vad säger den? Säger den nuff nuff? Nuff nuff. Nej, vänta på mig fisken. Är det så den säger? Ja, det är ju fisken. Vi slår av stjärnen. Kom här igen. Var den svans där? Ja. Han står i vägen. Vilken stor haj. Så. 90 centimeter, Janne. Ja, det stämmer. Jag har 92 i storlek. Ja. Vad är det för någonting, Allan? Är det fiskar? Bästa djungeln här. Ser du, Allan? En apa. Damn. Vad gör fåglar? Va? Fick vi en gren i huvudet? Ja.
Ja, det fick jag med. Ska vi hinna ikapp Lagge och Janne? En apa. Vadå apan, Janne? Ja, apan. Lika lilla flera fett. Där kommer han! Ska vi gå och fika? Det var ju inte så mycket här nere heller. Säg du, Ella, vad ska vi göra nu? Ska vi fika nu? Och då dricker man saft. Säg du, Janne? Saft och bulle? Men vad bra, han har alltid klippt där. Titta här då. Lyft den på den. Lyft. Micke. Nej. Det är ödlan. Och sen så kan du låsa snys en gång innan du får börja äta. Den fick du av din mamma, ja. Var det inte gott? Är du skådespelare nu? Stå upp och äta. Här sitter ni gärna så att du inte ramlar. Oj.